Han är här nu nämligen. Fantastiska Farao. Ja, men du kan inte börja måndag med att ge mig Big Head. This will be my Mariah Carey Monday. Oh my Fuck god. Fuck Blue Monday. I have a Mariah Carey Monday. Vad innebär det? Hetsäta och ligga med en 25 år yngre kille? Är det Mariah Carey Monday? Utgår du från mig nu eller från Mariah Carey? För nu tycker jag att gränserna blir väldigt suddiga. Just det, där du tog upp så finns det vissa likheter. Sen tror jag att Mariah Carey har en annan ekonomisk resurs vad det gäller att få ligga med 25 år yngre killar än vad jag möjligen, har. Möjligen, absolut. Mitt swish går varmt, men det är inte alltid det. Det är inte alltid det hjälper. Det är inte alltid det hjälper. Nej, så är det. Verkligen. Farao har fått brev idag också. Var det från en tonårspojke? Nej, men alltså, det här var fan det roligaste jag har fått i min karriär som radiomogul, eller vad ska man kalla mig? Ja, visst, kör på. Jag har alltså fått en liten krabat. För han ska sova med dessa krabater nu. Ja, jag har fått ett sängkvalster. Vi pratade förra veckan om sängjättens reklam med den här. Hon har ju väldigt konstig dialekt. Ja, jag vet inte om det är dialekt eller om det är talfel eller om det är brytning eller vad det är. Ja. Hon säger så här: har du tänkt på hur mycket kvalster du har i sängen? Du sover med dessa krabater varje natt. Och jag bara, herregud, en bitch is on fire. Och vad var det i posten där? Ja, det var en liten krabat! Och en liten mjukisdjur. Jag har fått, jag lägger ut den här på mitt Instagram. Jag har alltså fått nu ett litet kvalster från sängjätten. En krabat. Som skriver till mig, älskar här får du en gud, liten roligt. Krabat. Jag hoppas att du gillar den här krabaten mer än du gillar vår reklam. Om inte annat så kan du sova med den här gosiga krabaten. Klart du ska sova med krabaten. Du ska säga till sängjätten så här: jag sover redan med en gosig krabat. 25 år yngre. Ska inte du till Paris snart? Vous diront, voulez-vous danser? Kanske krabaten får följa med till 13:25 Paris. 13:25 går Air France-planet. Mm. Då är det näbbigt. Jag ska säga att det är aggressiv page. Näbbig uppsyn på de flygbrinna. Men jävligt stramt och korrekt ändå alltså. Det kan vara en stram svinrygg eller så är det en aggressiv page och en liten näbbig uppsyn. Ja, följ detta på Faraos Insta-story såklart. Får man köra story från planet? Det känns lite där va? Jag har ju, alltså det här kan man inte tro. Och nu vet jag ett tyskt flygbolag som kommer att ta väldigt illa upp. Men Air France har faktiskt lagt ut mig på sin Instagram. Det är nog det största flygbolagsmässigt jag har varit med om. Oj, va? Vilken grej. It's always a pleasure having you on board. Bon voyage, monsieur Faraos Groot. Jag bara, nej. Vilken grej. Ja. Alldeles strax hiss och dissa va? Ja, det är klart. Såklart. Varför trodde jag var här? Med fantastiska Farao. Trevlig måndag. Tack för att du lyssnade på Vakna med Ola och Malin. Ja.